Ja, Carl-Johan Sonesson. Nu när du lämnar Almedalen i Visby, vad tar du egentligen med dig hem från den? Finns det någonting rent fysiskt du har med dig? Ja, förutom många goda tankar som har fötts så är det ju faktiskt den här. 100 projektidéer som man beskriver från Folke Rydén och Johan Wester som har tagit fram hur man beskriver idéer kring ESS och MaxLab 4. Hur man, området kring de här två forskningsanläggningarna kan stärkas så att man kan då både stärka Lund och Skåne. Och att dra nytta av alla de hundratals miljoner som vi lägger in i de här forskningsanläggningarna. Så den här tar jag med hem och ska läsa som sommarlektyr och hoppas att det i sig kan bilda grunden för en vision om det här området så att det verkligen blir någonting som kan öka tillväxten i både Skåne och i Sverige. Det låter spännande. Tack Carl-Johan. Tack.